al berbello. Första morgonen. Första morgonen. Här fumlar man med nycklar och grejer. Ja, det är inte det lättaste. Men det här var väl bra, ska jag? Det kan man nästan få plats med. Hur ska jag veta det? Jag tänkte att du hade något sånt i kameran. Nej. Nej. Okej. Okay. Simpel. Nej, det är inte simpel. Det är valnötsträd. Freddo bello? Ett trollhus med ganska många rum. Sono posti da vedere una volta nella vita. No, è bellissimo.
Basta con andare sotto il ghiaccio, insomma. Sì. Bovi i Palace Flora, taket är helt okej. Ja, här kommer. Här ska vi äta lunch. No. We don't have. Okay, I will see if there is anybody. Yeah, maybe check and maybe try to go into the garage. We have a
kommer filma den här också. Oj, oj, oj. Vi ska titta på